På festspelen i sommar kommer vi att få höra folkmusiken Lena Willemark. Hon har en alldeles egen konsert på Stundars. Hon kommer även tillsammans med mig att framföra Bachs D-moll partita i Korsnäs. På invigningskonserten har vi Trondheim-solisterna från Norge. De musicerar tillsammans med Elin Rombo, hovsångerska och sopran, i Sånger av Grieg. Vi har en annan fantastisk sångerska som heter Katarina Karneus som kommer att framföra Wagners Wesen don't lieder tillsammans med världsberömda pianokvartetten Fauré-kvartetten. Vi har en annan berömd kvartett, Chiaroscuro, som gästar oss som spelar på scensträngar, en halvton lägre än vad vi är vana vid. Vi har pianisten Bengt Forsberg och pianisten Heini Karkainen. Välkomna då!